Kristina. Tjena Nixon! Som ni ser nu så är vi utomhus och vi har även en piltavla bakom. Och nu funderar ni säkerligen, vad är det vi ska göra för något? Vad fan sysslar vi med? Ja, exakt. Nej, nu är det faktiskt här. Vi har bestämt, vi ska ha en femkamp. Ja, och det är inte vilken femkamp som helst, utan det här är saker som vi tycker är roliga helt enkelt. Så vi har helt enkelt varit ut de här med hjärtat, om man säger så. Exakt, så det här kommer vara grenar som är verkligen, verkligen roliga. Och första grenen vi ska börja med är faktiskt pilkastning. Och de reglerna, eller målen vi har för just den här grenen, det är att den som når upp till 100 först poäng alltså, den vinner. Och jag kan säga så här, jag är inte bra på pilkastning, jag har typ aldrig kastat pil. Och jag har försökt övat lite innan och kastat och sådär, men det går inte bra. Så att, jag tror han kommer vinna faktiskt, men det blir ju en liten kamp. Vi har så här att jag har ju väldigt mycket värk i kroppen idag efter att vi har arbetat väldigt mycket. Så att, ja, jag kommer inte kunna kasta jättebra, utan det kommer bli lite halvdana kast. Ja, så att, jag tror det blir ganska bra. Så att vi har tre pilar då och vi kör varannan gång. Sen vill jag säga det också att förlåt så himla mycket för att det låter kanske i bakgrunden. Vi bor precis vid en bilväg nu när vi är kattvakt och det åker bilar hela tiden. Men vi känner så att vi vill spela in videos när vi är här och då känner vi att vi kan inte göra så himla mycket åt ljudet. Så att ni får helt enkelt stå ut med det, de här videorna när det låter lite och sådär. Ja, vi kan inte... så då vet ni det i alla fall. Ja, men då tar vi och sätter igång med första grenen som är pilkastning. Först till 100 vinner. Ja, så häng med så får ni se våra fyra andra grenar också. Och den som och som sagt, den som vinner flest gånger, den vinner allting. Och som ni ser där så har vi lagt en pinne och det här är alltså sträcket, så att det är ju inte jättelångt, men det är långt när man inte kan kasta pil. Ja, exakt. Det här kommer bli en utmaning. Men vi får se helt enkelt mitt första kast med tre pilar. Och hej! Då har vi 12 poäng på mitt. Då har det blivit min tur och jag är jättenervös för att som sagt jag är inte bra på pil. Men vi får se hur det går, om jag kan slå 12 poäng eller om jag kommer över det. Jag har i alla fall några chanser på mig, tack och lov. Och eftersom att jag inte är någon erfaren pilkastare så kan inte jag räkna poängen. Så att Viktor kommer faktiskt få räkna dem åt mig. Jag hoppas att det är okej för er, för att jag litar på Viktor mer än mig själv. Så att, ja, Viktor får gå fram och titta hur mycket poäng jag fick nu. Poäng fick Sofia och jag fick 12 poäng. Så att det kommer vi skriva. Sofia har redan nått över hälften till 100, vilket är helt sjukt. Jag fick 12 poäng, du fick 59. Alltså det är helt sjukt. Allt det här kan avgöras väldigt, väldigt snabbt. Och det räcker ju med att man får alltså två stycken 50 poängare så har man nästan vunnit. Då har man vunnit, men det kan ju räcka med en sån enkel sak. Ja, som ni ser så hamnar ju pilarna lite så, men jag får skylla på att jag värker armen och ont så här i kroppen. Det går inte att kasta pil när man har ont i kroppen, det är bara så. Vart tog pilarna vägen? Ja, de hamnar lite var som helst. Ja, då får du gå fram och räkna vad du fick då. Jag kan väl säga så här, det var ju 0 poäng, nej. 16 poäng fick jag och ja, räknar man ihop det med mina 12 poäng så har jag 28 poäng. Då har det blivit min tur och jag har 59. Det betyder att jag har inte jättemycket kvar upp till mål. Så att nu kör vi. Nu ska jag ta hem där. Alltså, jag ska vinna. Ja, nu tänkte jag gå och hämta kameran då. Men ja, Viktor är ju lite besatt av den där. Så att nu får Viktor i alla fall gå och titta hur mycket jag fick. Ska jag gå och räkna poängen? Jag ska fuska lite. Dra av 10-20 poäng. Nej. 18 plus 59. Vad är det? 69. 77 poäng. Ja, så att nu har inte jag alls många kvar, så nu måste du steppa upp the game, Viktor. Ja, jag ska skriva upp dina poäng bara. Ja, gör det. Sofia har alltså 77 poäng mot mina 28 poäng. Det är dags för mig att få några höga poäng nu, så att jag inte ligger långt efter. Jag kan inte förlora med jättelite poäng. Alltså det är pinsamt om jag skulle förlora med det. Poäng mot mina 28 poäng som jag har ger mig 39 poäng, men
jag kom inte nära Sofias 77 poäng. Och det här är sjukt, för vi har faktiskt övat lite innan och jag har aldrig vunnit över Viktor typ, och nu går det jättedåligt, så att ja, jag är chockad, men det är kul. Men man kan ju säga så här, jag är ju lite snäll. Jag vill inte att Sofia ska gråta. Ja, nej, nu behöver jag inte många poäng, så nu tar jag det här. Nu är det min tur och nu kör vi. Nu ska jag sätta 100 poäng. Titta nu och lär, eller något, jag vet inte. Alltså, ja, skitsamma, det blir jättecringe. Kolla den där elvan! Okej, jag tror att det är bra. Jag kan säkert inte räkna de här, men jag tror att det är bra. Nu ska vi se hur det blev. Det är ju så här att når man över 100 poäng så har man förlorat. Men ge dig, nej, ge jag dig, kan nej. Se med blotta ögat här att du har gått över 100 strecket. Nej, okej, ja, men då har jag vunnit. 77, så har vi 20 här gånger 3, 20, 40, 60. 60, 11 gånger 2 ger oss 22 poäng. 60 plus 22, 82 plus dina 77, det är långt över 100. Men jag har vunnit. Långt över 100, man ska nå 100 prick. Nej! Jag skojar. Vi ska se, jag är inte så bra på matte, så vi får räkna ihop de här poängen. Det ger oss totala poängen på 159 poäng. Och det här betyder helt enkelt att jag vann den första ronden, så att nu är det 1-0 till mig. 1-0 och vi har 4 grenar kvar, men alltså chockerande bra. Ja. Då har nog så här lite så här kört lite fulspel när vi har tränat, här, som att jag ska tro att du inte kan kasta pil. Så jag kan inte räkna poängen, jag kan inte kasta, jag kan inte göra det, jag kan inte göra det. Och sen bara bam, bam, bam. Ja, men det var kul och det var en lärdom. Ja, duktigt. Men, tack. Vad vill du köra nu? Nu är nästa gren och det är kasta stövel. Ja, och jag tror inte vi behöver förklara ens hur man gör det. För jag tror att typ majoriteten av alla som kollar på det här har gjort det någon gång i sitt liv när man var liten eller någonting. Dock kan man ju kasta på olika sätt. Ska vi kasta över huvudet eller under benen, eller vad man säger? Jag tror vi tar under benen helt enkelt. Sen ska vi ha, hur många kast ska vi ha och... på hur, liksom, den som har kommit längst på... Ska man bara kasta en gång? Eller ska man kasta... Ja, vi kan ta en gång. En gång bara. Eller tre gånger. Och vi gör så här, eftersom att det finns två stövlar, oftast har ju en människa två stövlar förhoppningsvis. Så kommer vi göra så att den som kastar längst med sin stövel, vi kör tre gånger var. Jag kör tre gånger till exempel först. Och sen så låter jag min stövel ligga där och så gör du samma sak. Och den som har kommit längst, den vinner helt enkelt. Så man har tre gånger på sig att kasta liksom. Exakt. Men man får också göra så att om man har kommit långt och man känner att nu är jag nöjd med valet. Alltså med kastet, då får man väl hoppa över och kasta. Nej, men alltså du har ju fortfarande, alltså, om det är det längsta och du har ändå en gång kvar, då får du ändå kasta utan att ditt sista kast kommer inte påverka. Blir det kortare så gör ingenting, för ditt förra kast var mycket, mycket längre. Okej, men då kör vi helt enkelt igång. Det här har inte jag gjort på sen jag var liten, så att jag är lite nervös, men det blir jättekul. Vi kör igång! Då kör vi med det här, och alltså grejen är att jag var jättedålig på det här när jag var liten. Jag får typ inte upp stöveln, så att vi får se hur det här går. Håll tummarna för mig, alltså, tack, alltså jag är så nervös. Kasta inte stöveln i huvudet. Okej. Ja. Kan vi inte köra över? Nej, under. Ja, men det jag inte kan. Under. Jag kan. Det är svårt. Kör under. Ja, men det är svårt. Victor, ska göra det här. Det kommer gå bra. Jag är så kort. Kör igång. Okej, är du beredd då? Kör igång! Men okej, titta här när jag håller den här, jag kommer fan knappt, och jättemycket, jag kommer knappt under. Nej, men det här kommer gå bra. Oj, det var långt! Ja, skitlångt. För att märka ut vart jag kom första gången så tar jag mitt hår, alltså, men jag bjuder på det, vi är ute på landet, come on. Men alltså, då tar jag de här pinnarna, och sen lägger jag dem då, ja, jag tänker, men vart, räknar man från här va? Ja. Ja, då lägger jag den där. Och sen får vi helt se om jag lyckas komma. Sen får vi helt se om jag lyckas komma längre eller inte. Men då har vi i alla fall den där. Så att nu kör vi två gånger till. Två kast kvar. Stövelkvinnan. Nu ska vi se var jag stod. Jag stod här. Ja. Ska jag se mina egna fotspår. Okej. Yes. Jag ska kolla.
jag kom längre förra, för min andra pinne är här, som ni ser. Och nu hamnade jag här. Så vi kör en gång till. Det är så bra för att man ser ju precis var man har stått, för här är ju mitt fotsteg förut. Så att man ser ju precis var man har stått förut, vilket är perfekt. Okej, nu ska vi se då om det blir bättre. Så mitt hår, det här är liksom... Ja. Kom igen nu! Jag hejar på dig! Nej, det gör inte. Kasta rakt upp i luften! Oj, det var långt! Nej. Det var långt! Okej! Vänta, här ligger... Nej, jag kom lika långt som förra, kolla! Det var sjukt! Vart var din andra pinne då? Där är en! Där är en! Här är två! Här är två! Och här är tre! Så det är ditt längsta? Ja, det är mitt längsta, så jag lägger min stövel här borta. För då ser vi var min stövel kom någonstans. Åh, det är helt slut. Så, ja, min stövel ligger då här och nu är det Viktors tur att kasta. Så får vi se hur det går för han helt enkelt. Ja, då ska vi se om jag kommer längre än det här. Alltså det här ser, för ögat ser det här väldigt, väldigt enkelt ut att slå. Men vi får helt enkelt se. Vad tror du? Det är svårare än vad det ser ut att vara. Vad tror du? Ja, jag tror du slår det där, för jag är så kort så jag får inte under den. En, två, ja, du har redan vunnit. Grattis älskling! Yeah! Första kastet och jag vinner! Ja, du är längre än mig, det är inte konstigt att du vinner. Vi är lika långa. Du är starkare än mig. Nej, jag har ont i kroppen. Du är större än mig. Jag har ont i kroppen. Okej, okay, det här betyder då alltså att det ligger 2-2. Vi är alltså lika. Nej, 1-1. Vi och räkna, det är inte nej, bra. Nej, vi kan inte matte riktigt så här. Vi kan räkna till 3 och sen duger det bra. Så det här betyder att det ligger lika just nu och vi har då 3 grejer kvar. Då har vi kommit till utmaning nummer 3 och nu är det faktiskt dags att spika. Ja, exakt. Det står 1-1 just nu i tävlingen och vi har kommit till den utmaningen där vi ska spika spik. Och den som får ner sin spik på minst antal slag har vunnit. Och det här känns som en tävling i min stil. Hur känns det för dig? Jag vet inte, alltså jag är inte jättedålig på att spika. Men det var ju jättelänge sedan jag gjorde det. Det var typ flera år sedan, så att jag är osäker på hur bra jag är. Men jag tror att jag har en chans nu. Som att det står lika nu och sådär, så måste jag ju ta hem det här. Frågan exakt är vem som ska börja. Vill du börja? Jag kan börja, så sätter jag ribban. Så får vi se om du kan slå okay. Det. Jag kan göra dig lite nervös. Ja, men det blir kul. Okej, då börjar du. Och jag kommer filma Viktor. Och vi kommer även filma så att ni får räkna olika, så att ni får räkna slagen. Så att ni ser att det blir korrekt och sådär. Ja. Så att vi kör väl igång. Vi börjar med i alla fall att banka fast spiken. Inte riktigt hårt, bara så att den sitter och står. Så att vi slipper hålla i den. Ja, det här jag slog ner den! Nej, det här betyder att du blev diskriminerad helt enkelt. Diskriminerad? Vad heter det då? Diskvalificerad! Du är ute ur tävlingen! Diskriminerad! Det här betyder att det är detsamma för mig, men att jag får ner mer, då vinner jag ändå. Ja, men det betyder att jag får hämta ny spik. Nej, det här betyder att det är min tur och nu ska den här spiken in. Och jag som sa att det här skulle vara så jävla enkelt, jag var så jävla stursk. Ja, så att nu är det min tur och vi får se hur det går för mig. Men... Vem är bäst? Grejen var så här, jag visste inte att man fick hålla i plankan. Jag visste inte det. Jag vann, är det 2-1? Nej, jag visste inte att man fick hålla i plankan. Så att, nej, den kan jag inte köpa. Så att, du är klart man får hålla i plankan. Du var diskriminerad. Jag vann och jag som ni såg, jag är ganska bra på spika. Ja, men det var ett bra slag ändå. Ja, men jag spikade mycket när jag var yngre och sådär, så att jag tycker att det är kul. Så
Ja. Grejen var att jag försökte slå ner den så hårt jag bara kunde på ett slag. Det är det fel man gör oftast. Jag tog det ganska lugnt så jag fick väl kanske såhär. Jag räknade inte slag. För jag vet att jag skulle inte göra som Viktor så att jag räknade inte. Men ja, ni ser här min Viktors. Ja, det är ganska solklart vem som har vunnit. Ja. 2-1. Då är det dags för gren nummer 4 och den grenen kommer faktiskt innehålla vattenballonger och det här har inte jag använt sedan jag var barn också. Så att det är mycket nostalgi och som ni såg så är det ju 100 stycken i den här. Exakt, det är en tävling där det går ut på att vi kommer få olika färger med vattenballonger. Vi ska kasta dem i en hink och den som har kastat i sina flest av sina ballonger i hinken har helt enkelt vunnit. Men hur många ballonger ska vi köra per person? Jag tycker vi ska köra... Vi kommer alltså att använda 25 ballonger var. Så det blir 50 ballonger totalt. Med 25 per person. Och den som har fått i flest ballonger i hinken har helt enkelt vunnit. Ja, precis. Och som ni kan räkna ut då kommer vara flera ballonger kvar. Och vi kommer då använda det på sista utmaningen också. Men det kommer vara något helt, helt annat. Så att... Ja, ni vill nog inte missa det helt enkelt. Men det står ju 2-1 till dig, än så länge. Ja, så det får vi se vem som har bra bollsinne, eller vattenballongssinne helt enkelt. Eller? Står det 2-1 till dig? Ja, det gör det. Jag vann på pilen, du vann på stöven, jag vann på spikningen. Och sen om du vinner på den här... Ja, då vinner ju jag egentligen. Ja. Vi kör den sista ändå. Även om jag skulle vinna det här så kör vi den sista. För det vill jag som sagt inte missa. Men jag kommer inte låta henne vinna. Jag kommer att ta igen det här. Jag kommer att kämpa tills sista tåren har runnit. Ja, det här kommer nog bli jättekul. Jag tror det. Så att nu fyller vi upp alla de här och... Så börjar vi och köra helt enkelt. Som ni ser nu så har vi fyllt upp massa ballonger. Och vi har även satt upp en bana här. Exakt, man ska stå vid träpinnen. Sen ska man kasta ner i lådan. Hinken helt enkelt. Och den som har träffat flest vattenballonger i hinken har ju vunnit då. Och det är min omgång att köra att börja faktiskt. Så jag har blå färg här. Ja, och vi ska också säga det att om den här skulle ramla men att man ser att den skulle ha gått i så kommer vi räkna med det. För att vi har ingen som helst tyngd i den här vilket betyder att den kan ramla. Men som sagt, det ser man ju helt enkelt på videon när vi spelar in om den skulle ha åkt i eller inte. Så kommer vi köra och vi ska då ha 25 ballonger var så att Viktor börjar då. Och jag tänker att jag filmar mot den här så att ni verkligen ser. Så att ni helt enkelt ser hur det går för honom. Håller du koll på räkningen själv? Ja, 25 vet jag att jag ska kasta. Ja. Det betyder att du fick en. Så nu ställer vi upp den här. Och så lägger jag faktiskt i en ballong här. Så att vi ser att han fick i en. Första ballongen, träffad. Det blev ballong nummer 2. Snyggt jobbat. Tackar, tackar. Man är ju mästare på det här. Då lägger jag i 2 stycken här. Så ni, 2 stycken. Då blev det 3 stycken. Fyra stycken. Fem stycken och den där splashade i hinken. Supersnyggt. Så det är 3. Då är det 6 stycken. Superduktigt. Jag vill se, då ska jag bara lägga i 6 så att jag håller räkningen. 7 stycken. Snyggt, och den där poppa. Då har du fått 8. Ja.
stycken. En kvar. Sista bollen nu då. Eller ballongen. Det blev alltså 8 stycken. Det är ju superbra. Hur känns det? Är du nöjd? Jag känner mig som en vinnare när jag går här fram och presenterar mitt resultat. Nej men alltså, jag pratade inte så mycket kände jag, eller sådär, sa någonting när jag kastade. Jag var tvungen att hålla räkningen i huvudet på hur många jag kastat. 8 stycken var det va? 8 stycken av 25, vilket är superbra. Ja. Så att nu är det min tur. Vi kommer göra en annan färg så att vi håller koll på hur mycket det är. Så att vi kommer lägga undan de här typ där någonting så att vi vet hur många du fick. Yes. Och jag kommer då försöka slå det helt enkelt. Jag tror inte att du kommer göra det. Det här var skitsvårt faktiskt. Jag förstår det och därför tror jag faktiskt att du kommer vinna. Så att vi får se. Vi får se. Då är det min tur och de här blev inte lika bra. Vissa blev jättesmå. Men vad gör det? Alltså det är bara det att jag ska försöka pricka den här. Jag ska försöka slå 8 stycken och jag är lite nervös faktiskt, för att klarar inte göra det här, då betyder det att det är en grej kvar och det kommer avgöras då helt enkelt. Jag hejar på dig. Nej, det gör du inte, men det är ju kul att du jag hoppas att du missar alla. Ja, vi får se, jag sa du bäst, men nu kör vi igång. Okej, jag är så rädd att ta i de här. Wow! Första i... Träff! Då är det... Oj, den gick inte ens sönder. Okej, då har vi en där i. 1 poäng. 2! 2 poäng. Oj, oj, oj. Du startar bra där. Träff! 3 stycken har vi här i. En har ju gått sönder där. Och 2 är hela fortfarande. Så 3 poäng. 4 poäng! Woo! 5 poäng! Wow! Ja. Okej, det betyder att du vann. Ja, det gick jättebra i början. Men sen så, jag tycker att det är så svårt att fokusera på att slänga samtidigt som man ska räkna. Så jag... Ja, det gick inte så bra. Det är svårt det här med kraften, hur mycket man ska ta i. Ja, och just när alla är olika stora. Ja, men jag tycker att det är kul, för nu gäller det. Alltså nu är det sista grenen och nu gäller det att nu är det oavgjort. Annars blir det, nej, nu blir det faktiskt så att den som vinner här, den vinner allt. Den vinner allt och den kommer få äta allt godis vi har köpt. Nej. Och den andra som har förlorat kommer inte få äta någonting av godiset. Det blir en titel på vinnare. Nej. Du sa att det var priset. Nej. Men man får helt enkelt äran att man har vunnit. Precis. Så nu ska vi faktiskt presentera. Du får komma hit Victor, för nu ska vi presentera den sista grejen. Och den sista grejen vi ska göra, det är faktiskt att kasta vattenmelonger på varandra. Eftersom att vi har massa kvar och det känns onödigt att faktiskt ha dem kvar så att de bara blir liggande. Så varför inte göra en tävling att kasta dem på varandra helt enkelt? Det är sista grenen. Jag vet inte hur det blir. Vi kommer köra 10 ballonger var. Och ja. Den som har kastat flest på den andra personen, den vinner helt enkelt. Så man får kolla lite själv på hur många gånger man blir träffad helt enkelt. Och ja. Vi får helt enkelt se hur det går. Vi ska ju vara ganska långt ifrån varandra också. Som att vi är ju mycket större än typ hinken. Så men vi ska fixa lite mer ballonger. Och så vi kan ha lite olika färger. Och sen kommer vi tillbaka. Yes! Nu har vi fyllt upp ballongerna, men det blev inte riktigt som vi hade tänkt, för att det var jättemånga som var små, vilket vi inte vill ha, och sen var det några som sprack. Så att vi kommer bara få hålla räkning helt enkelt, men vi kommer också kunna räkna hur många som faktiskt träffar, som att vi kommer fokusera på personer som blir träffad. Och du ska börja va? Jag ska börja kasta på Sofia. Det är 10 bollar, 10 ballonger var helt enkelt. Ja, så att man får hoppas på att man träffar så många som möjligt. Och jag ska ta mina glasögon, för jag vill inte få dem smashade. Och jag är jätterädd, alltså jag vill inte få dem på mig. Och tänk vad hårt, när den bara flyger kan du ge... rakt in i huvudet. Man bara tuppar om. Du ska bli min man en dag, så du ska vara snäll mot mig. Nej, men man måste kasta hårt när man kastar vattenballonger. Så är en lite lag. Men då är inte jag med. Nej, jag skojar. Du ska vara snäll. Jag skojar.
Ja, men då vet ni i alla fall hur vi har tänkt. Så att vi fixar väl till här och sen får väl du börja kasta. Yes! Victor, jag vill inte göra det här. Hur kör vi nu då? Men, jag alltså, ser jag ingenting när jag tar glas. Alltså, du bara... Vem är det här? Men kan du... Nej, men jag vill sluta... Sluta. Nej, men du får inte kasta hårt. Nej, jag man får skydda ansiktet. Ja. Men man vill inte få det ansiktet. Nej, men då vet man i alla fall. Då blir det trött. Ja, men man får skydda ansiktet. Ja. Alltså, nej, men jag... Alltså, vet du hur läskigt det är när man inte ser? Bara vara så still, och det gör jag faktiskt. Ja, det gjorde ont. Varför blev det inte blött för? Jag vet inte. Vad hände där? Håller du koll på dem jag träffar? Okej, ja, en. Att jag kastar två. Det gjorde ont. Du träffade mitt öra. Okej. Okay. Så man ska vara ärlig, så du träffar mitt öra. Ja. Då har du två. Ja. Oh, tre. Våran bamsing. Nej, men ge den till mig. Nej, men ge den dig. Okej, du fick fyra. Ja, du fick fyra stycken. Det var faktiskt bra. Det gjorde ont som fasen att få den på sig. Men jag blev inte blöt. Nej, vad bra. Skitkonstigt varför man inte blir blöt. Men jag blev i alla fall inte blöt, vilket är tummen upp alltså. Och jag träffade öronsnibben en gång. Ja, och jag tycker man ska liksom vara ärlig när man spelar. Så att ja, du fick 4 av 10. Och det är faktiskt väldigt bra. Så att jag har press på mig. Men jag tänker att jag går dit nu och så kör jag på dig helt enkelt. Absolut, vi kör på det. Ja. Woo! Jag håller koll på alla träffar. Nej, stå still. Stå still. Stå still. Ja. Så bred är jag inte. En. Visst blir man inte blöt? Nej. Det var två, va? Ja. Tre. Ja. Fyra. Fem. Ja, som ni såg så vann jag. Alltså, jag är så himla chockad. Jag har typ aldrig vunnit över det med grejen. Du vann med 1 poäng över i den här kasta ballongtävling på varann. Ja, okej. Okay. Det här var så sjukt kul. Dock är jag lite besviken för att jag hade sett typ att vi skulle bli jätteblöta och så här. Men jag vet inte varför. Tyvärr inte. Jag är jättetorr, så det var en besvikelse. Men det var jättekul att prova på och det var ganska svårt. Så att... Alltså man vart ingen blöt alls när de träffade. Gjorde mest ont när man blev träffad. Ja, jag vet, det svider tusan alltså. Men som sagt, ingen blöt, jag förstår inte varför. Men de gick inte sönder när de kom på en. Nej, det är jättekonstigt. Men jag vann. Du vann 3-2 i en femkamp mot mästaren. Ja, det är så himla kul. Och vill ni att vi gör fler såna här videos med andra grejer, så kommentera gärna det, kommentera förslag. Ja, förslag på utmaningar man kan ta med i en femkamp eller vad som helst. Kommentera vad ni vill se, så kommer vi göra mer av det. Och vi ska väl vara helt ärliga att den här femkampen, den var sådär. Va? Den var den här var jätterolig att göra. Det var för att du förlorade. Det var inte därför du tyckte det var dålig. Jag tyckte det var jättekul. Den var sådär. Nej, det var kul. Okej, det var kul. Ja, nej, men ja, så att det, gör gärna det, för då kan vi göra fler. Det, vi tycker om att utmana varandra. Ja, dålig förlorare. Det är bara alltså, han kan inte ta det att jag vinner. Jag blir så chockad så att jag finner inget annat än skratt. Speciellt med spiken alltså. Vad hände med min spik? Det är så kul. Okej. Men det här var alltså våra video för idag. Och tills vi hörs nästan så får ni ha det så jättebra. Och glöm inte bort nu, ta upp det klippet. Prenumerera så missar ni inga kommande videos på vår kanal. Så hörs vi. Hej då. Hej då.